Ja, idag har vi kvalat chattelet i er och hon gick riktigt fint faktiskt. Hon värmde jättebra, 15-400 meter. I loppet så var det några som drog iväg väldigt snabbt tempo, men hon följde med på ett bra sätt och visade ja, både uppfattning och kapacitet tycker jag. Hon har varit lite seg förut för en månad sedan och inte fått henne att bruka sig riktigt som ju ville tycker jag, men nu känns det som att hon har kommit ordentligt sista månaden här, så att har vi lite förhoppningar på henne och det ska väl dröja ungefär 2 månader till start och få jobba på lite grann under vintern här nu, så kan hon komma ut i mars någon gång. Det var det hela.